Det händer mycket, men nu är det ju pappaskapet på gång. Ja, nu börjar det bli nära. Hur långt är det kvar? Hälften ungefär, jag tror hon är i vecka 16 nu. Ja, okej. Okay. Går allting bra? Ja, men det tror jag i alla fall. Jag vet ju inte, jag har inte koll där inne. Men jag tror det går bra. Gör det? Men börjar ni liksom värma upp er så här mamma och pappa-rollen? Ja, men det tror jag vi gör. Vi pratar väldigt mycket om det. Och... hur ni ska uppfostra och så? Ja. Kommer ni vara hårda eller snälla? Eller? Förstående, en bra vän till barnet. Det är fint. Det tror jag är viktigt, att barnen förstår att vi har gjort samma sak, samma misstag som de kommer göra. Att man inte ställer sig här uppe och verkar mer duktig, att man förklarar varför misstagen mer sker och förstår. Det är viktigt. Det var fint. Ja, men du har ju haft trassligt själv ju. Du har skrivit om i din bok Monster. Kommer det att påverka hur du blir som pappa, tror du? Ja, det tror jag verkligen. Jag kommer göra allt för att mitt barn ska ha en bra uppväxt och känna förtroende för mig, kunna lita på mig. Och... ja, men det är viktigt för mig. Det känns det på riktigt? Alltså jag, för jag har två döttrar och nu accepterar jag att jag är pappa, men det tog typ fram till förlossningen innan det blev på riktigt. Känns det på riktigt för dig? Nej, inte riktigt än, tror jag. Det kommer bli, ju närmare det kommer på förlossningen kommer vi vara helt... ja, det går inte ens att förbereda sig. Nej, jag tror inte det. Det här är den bästa beskrivningen jag har sett. det är ganska rimlig beskrivning, tycker jag, på något sätt. Oh. Har ni börjat prata namn och sånt där än? Ja, inte riktigt ens, men... Vad lutar det åt då? Jag tror ju att det är en tjej, alltså jag är ju suttit så här och studerat, jag är så Asperger, så jag fastnar i saker. Och ni vet inte vad det är för kön? Nej, vi vet det just nu, eller vi vet inte, men vi har fått svaret. Okay. Så vi kommer att ha en så här tårta vi ska öppna, jag tror det är imorgon. Och tror sen... det är imorgon? Ja, men alltså vi har gjort det så här förtest, kan man säga. Vi skickade in så här DNA till ett labb för att verkligen... Det gör, sånt gör man ju, ja. Och det här kan man se sen på er YouTube-kanal? Ja, så ska vi äta tårta och se vilken färg det är i den. Och om det blir en tjej som du hoppar, eller tror att det blir då, vad är lutar då för namn då? Vad skulle du vilja? Bell, hoppas jag. Jag tycker det är fint. Ja, det från Skönheten och Odjuret. Ja, mysigt. Jag grät så mycket när jag såg er video när ni fick reda på att hon var gravid. Ah, shit. Det var superfint. Ja, det är ett minne för livet, den videon. Och det där jag tycker är fint med YouTube. Man sparar som en dagbok med minnen. Mm.